God morgon och varmt välkomna till kökets baktips. Så här år så finns det ju massor med härliga citrusfrukter som inte bara är goda att äta som de är utan också passar perfekt i goda bakverk. Och idag kommer jag att baka en krämig citruspaj med ett frasigt pajskal, en fyllning som bara smälter i munnen med massa smak av både apelsin och grapefruit, och sen kommer vi att toppa hela härligheten med kanderade citrusskivor. Och det jag börjar med, det är pajskalet. Pajskalet, det består egentligen bara av 4 ingredienser. Smör, vetemjöl, florsocker och äggulor. Och hemligheten bakom ett perfekt pajskal, det är dels att inte arbeta ihop sin deg för mycket utan bara precis tills det går ihop till en jämn deg, och sen också att kyla sin deg ordentligt så att den håller formen i själva pajformen. Skalet står i kylskåpet för att sätta sig ordentligt innan jag skjutsar in den i ugnen, och under tiden tänkte jag passa på att göra själva fyllningen. Den är superenkel att göra och består av sötat kondenserad mjölk, äggulor, strösocker och saft och skal från en apelsin, men bara saften från en grapefruit. Det enda man gör är att ta ner alla ingredienserna till fyllningen i en bunke och så rör man försiktigt ihop det här till en jämn smet med hjälp av en ballongvisp. Sen får fyllningen stå åt sidan under tiden som man förgräddar pajskalet, och när skalet har börjat få lite färg och fått en matt yta, då häller man ner fyllningen och fortsätter grädda pajen. Det som är så härligt med den här citruspajen är att du kan ta vilka citrusfrukter du vill. Och i just den här fyllningen så är det sötat kondenserad mjölk, vilket är väldigt sött. Och därför så gör ingenting om man har i något bäskare, som till exempel grapefruit. För det balanseras väldigt bra tillsammans med den sötade kondenserade mjölken. Den här pajen, den kommer jag att toppa med kanderade citrusskivor av både lime och apelsin. Och kanderingen är superenkel att göra. Man bara har i socker och vatten i en djup stekpanna och så rör man om under medelvärme tills sockerkristallen har löst upp sig. Sen så vänder man limeskivorna i det här, låter det sjuda i några minuter och sen så låter man dem torka i rumstemperatur eller i frysen om man har bråttom, och sen så är det bara att toppa sin avsvalnade paj med. Redo att serveras så fort den har svalnat och stelnat i kylskåpet ordentligt. Sen är det bara att toppa med de kanderade citrusskivorna, lite citronmeliss och en härligt frisk klick vispad crème fraîche. Och receptet, det hittar du på köket.se. Ha en underbar helg. Hejdå!